sky, our silly faces of people passing by. See friends shaking hands, singing, how do you do? Baby, you see, hello. I love you. Det var en kocka tag. Hej då. Hej då. Hej då. Ja. Vi hörs. Jag har fått med alla. Ja. Va? Nej, det är hårdheten. Känna igen sin gubbes ben här. Så du får... Bara ben. Ja, det var ju tomt. Nu kan du ett äktenskap. Ja, det är en arm, men det är inga ben. Det var i alla fall inte Andrea. Han frågar precis hur långt upp han får känna. He just asked how far up he can go. Det är mittra bröstkorgen. Det är sexy dag. Mittra bröstkorgen tycker jag. Take it easy. You're a sexy animal. Känner ingen press, Anna.
De letar efter sina tatueringar. Jävel! Jag känner inte hård. Har jag tatuerat den här? Evelina, hittar du din crowd? Känn ingen press alls. Den skippar rätt fort. Vilken hand är det? Höger eller vänster? Han är skivande, alltså Auschwitz-fångar. Det är inga fler. Nummer tre därifrån. Stig fram nummer tre. Nummer tre. Vem är det?